Yes, då tar jag en kjapp liten video här på text. Det är att lägga in text på projektet. Nu har jag då gått in på en projektsida, i detta tillfället Vannspel. Och så vill jag då lägga till text om det projektet. Då går vi som vanligt på Edit. Edit this page. Och så klickar vi in på där det står. Här skriver vi projektet. Och så klickar vi Edit där. Och så kommer vi då in. Ja, kommer vi då in i. Sån ska det se ut. Det var lite trögt. Här nere ska du då skriva texten. Det som är det största problemet du får. Eller, det är en del ting du må huske på här. Det är att hvis du tar text som är skrevet i Word och bara limar det rätt in, så innehåller texten från Word väldigt mycket koding som vill rota med kodingen som ligger, som i stilen som liksom ligger här. För poängen är att det är definierat i liksom i filen på nätsidan hur den text ska se ut. Och då är det viktigt att den texten du limar in här är så enkel och grej som möjligt. Så det du gör när du har skrivit, låt mig se att detta här är en söknad. Ja. Låt oss se att den här söknaden här vill jag nog bruka. Att detta är texten. Då går jag upp i Word och så skriver, tar jag Save As. Och så väljer jag Plain Text. Och så test sida. Sifa, nattsida, sån. Documents. OK. Då går jag, kan jag gå in och så kan jag finna det dokumentet som är nettopp lagrat. Jag la det där, testnettsida, här ligger det. Så öppnar jag det, och då öppnar det sig i textdelen. Ser det sån ut. Det funkar för mig. Väljer jag alla texten. Kopier. Så går jag in i nattsiden. Och så väljer jag. Lim in. Där är texten som jag skrev. Så nu är jag helt. All texten är ingen. Ingenting som. Paragrafer eller någonting. Så nu ska vi fixa lite på det. Jag trycker på enter där. Här uppe har vi ställning som pedagog. Det blir då. I vårt tillfälle så blir det här. Överskriften. Den överskriften uppe. Den vill jag. Då går jag här på. Styles. Nej, inte där. Paragraf. Här står det paragraf. Det betyder bara det. Texten i paragraf. Här vill jag ha heading 2 på den. Heading 2, det är definierat hur stor heading 2 är. Heading 2 funkar. Jag visste sen att det var här. Okej. Ja. Där vill jag ha den. Paragraf. Så. Vill jag ha. Här. Paragraf, då trycker du Enter. Hvis du bara ska ha linjeskift så trycker du Shift Enter. Det är väldigt viktigt att fortsätta. Låt oss nu se att jag har. Detta text som är här, det är då en quote. Markera texten, alltså en. Och så trycker jag på den lilla saken som är vår. Där. Ser du den? Rätt under paragraf där. Gabum. Och så säger jag att den texten här nere, det är liksom den personen som har sagt det. Då väljer jag den texten. Så väljer jag small. Och så trycker jag på save. Ska vi se vad som sker. Ja. Här har vi. Som du ser.
Overskriften er jo H2. Svåle. Her har vi teksten nedover. Her nede har vi quoten som jeg definerte. Og her er teksten som jeg valgte som små, som da er henvisningen til de som har sagt noe. Det var egentlig basic på tekst. Neste gang så kommer det med media. Takk for meg.